heter det, eller hur? Eller hur? Härligt, härligt. Tack. Det räcker. Vi är underbara. Tack. Det är alltså vi två som har fått i uppdrag att göra om Karlstad till Sveriges bästa evenemangstad. Vad säger du om det? Härligt, härligt. Ja, det är väl en fråga kanske, jag vet inte. Ni kanske undrar hur vi har tänkt oss att vi ska göra det. Jo, men vi tänker så här va, att vi tar och bygger om Karlstad CCC igen. Vi behöver ju någonting i 2500-3000 platser segmentet. Ja, eller så gör vi det enkelt för oss och lägger till lite fler bokstäver. Vad sägs som KKCCC eller kanske KCCCCCCCC? CCCCCCCC. Eller. Så tar vi kontakt med en man som är mycket professionell. Och att få de mest otroliga event att ta plats på de helt fantastiska platserna. Oftast också opassande platser, men det hör, mycket möjligt, jag, men jag gillar ändå vad du tänker. Liksom. Ni kanske undrar vem det är vi står och pratar om. Han är offsidiserad, mutabolerad, laktificerad. Han är Sepp Blatter. Sepp Blatter! Vem driver världens fotboll med dollarbuntar i sin hand? Sepp Blatter och Sepp Blatter! Han mutar helikopter så att VM hamnar i rätt land. Han fixar VM, du vet han fixar VM. En liten kickback är väl bra, med mera stålar vill han ha. En inte liten donation ska säkert källa. Sepp Blatter! Vill ni att jag ska bjuda? Ja! Då får Platini betala. Ja!